sig kön till guldkanten. Skulle gå på annanstans, men i dörren står en vakt som var berusad av makt. Han sa: grabben, du har ingen chans, här är alla välkomna. Och vi har fri entré, men har du inget VIP-kort är det ingen idé. Sen kom folk i taxi på gatan, vakten låg och öppnade på dem. Och de trängde sig förbi och de knuffade bort mig. Vakten sa till mig: du kan gå hem, här är alla välkomna och vi har fri entré. Ej, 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 men har du ingen VIP-kort är det ingen idé. Sen började kroppen att stelna, läpparna började bli blå. Så jag skrek att jag dör, då sa vakten: du står, du har gjort bort dig. Ditt fån, här är alla välkomna och vi har fri entré. Men har du inget VIP-kort är det ingen idé. Jag är gel där på trappan, min själ får till himmelens höjd. I en port stod en man, Sankte Per hette han. Han sa: grabben, ställ dig i kön, här är alla välkomna och vi har frihand.